De fem mest klassiska då exempel på oskyldigt dömda då. Vi börjar med Richard Jones. Ja. Han blev satt 17 år, han blev dömd till 19 år för väpnat rån i USA då. USA, ingen teknisk bevisning, bara vittnen som har kunnat peka ut han, men efter 17 år kommer en kille som ser identisk ut som han och även samma förnamn. Och sa han, det ja? Nej. Nej, de hittar på fängelse märkte att det var en kille som var likadan med samma namn. Det är så jävla, när man tänker på det, det är fruktansvärt. Ni borde avskaffa fängelse, känner jag spontant, men det är väl också dumt. Ja. Thaddeus tidigare Jiménez heter han. Han satt 16 år. Han blev dömd som 13 år för grovt brott. Tänk en 13-årig kille hamnar på kåken i USA efter 16 år, vilken mentalitet han har. Han fick ett skadestånd på 25 miljoner dollar som han hade till för att starta ett kriminellt nätverk. Såklart. Och du sitter där inne igen eller nej? Ja, jag vet inte. West Memphis 3, det är ju en klassiker där. Ja, den är ju dokumentär och allting. Otrolig dokumentär. Vad är det filmen heter, Filip? Det har gjorts både flera avsnitt och en kortare version. De vann i alla fall en Oscar för Memphis en av de här filmen. Memphis 3 heter det. Ja, det går att googla. Men det är fantastiska dokumentärer. Tre ungdomar som är dömda för Paradise brutalt. Lost, säger våra besserwissers. För döda 3 8-åriga pojkar, stympat och allting. Vi gjorde så dokumentär och allting. Det var ingen teknisk bevisning där heller. De blev ju friade sen också. Och där var väl också en av grejerna att han till vänster i bild som vi ser det såg lite gotisk ut. Och då tyckte folk, ja han är det något fel på. Men det där byggde ju på fördomar. Verkligen. Vi går vidare. Louis Taylor, 42 år. Satt 42 år, näst längst i USA. Som 16-åring blev han dömd för anlagt en brand där 29 personer dog. Ja, det här vill jag ändå vara tydlig med. Det är inte så att han är 42 år på bilden. Han satt inne 42 år. Ja, där fanns det ingen teknisk bevisning heller. Utan han blev friad sen när vittnena sa men vi såg att han tog hand om människor. Men utredaren tror fortfarande att han som är 42 år, hur gammal var han kom ut tror jag. Gammal man. Äldre än 42. Upploppet av livet sen. Dan och Frank Keller. De blev dömda till 21 år, nej till 48, men de satt 21 år. De hade ett barnhem. Men då började barnen och folk säga att de hade slängt in barn i bassäng där det fanns hajar. De hade begravt dem levande med djur. De hade skickat dem till Mexiko, de hade våldtagits och filmats. De hade skjutit och återupplevat människor. Helt tokiga historier. Men de blev friade efter 21 år. Då är de ju superglada.